Vad är meningen med livet? Meningen med livet är att man ska klara sig och man liksom ska, hur kan man förklara det? Vad är meningen till livet? Vad är meningen med livet? Ja, alltså jag vet inte, och sen dör. Efter många år så dör man. Ja, meningen är inte det, utan meningen är liksom att man ska finnas. Nej, meningen är att man ska ta åt sig och att man liksom man ska kämpa över om något händer, att man ska liksom komma överens och sånt. Mm. Vad tycker du då, som vad är meningen med? Vad gör, varför finns vi? Finns vi? Ja, för det är alltså man dör, man föds och dör och det är så. Föds och dör. Och man kanske föds om igen. Man kanske föds om igen? Ja, det är det som några tror. Mm. Och vad ska man göra tills det händer? Man ska ju leva sitt liv. Man ska ha det kul i sitt liv innan man dör. Och sen börja om? Och så, kanske, det är inte säkert. Kanske. Mm. Och vad händer sen då efter? Det vet ju ingen. Det vet man bara när man dör. Men ingen kan berätta när man dör. Så det är det som är lite... Det att när man dör så vet man ju, då kommer man inte berätta till sin familj hur det är. Mm. Jobbigt. Ja. Är ni nyfikna? Men, alltså ja, ändå vad som händer och så. Vi tror ju att man kommer till himlen och så. Som den här filmen, Coco. Oh. Det tror ju vi, jag och Frenda och det. Okej. Okay. Från deras favoritmat. De stöda och en bild på dem så kan de komma och hälsa på utan att vi ser, fast de ser oss. Ja. Oh. Mm. Häftigt. Ja. Vad är Gud? Gud är en person som typ många ängel. Tror på. Nej, många. Vad sa du? Det är typ en ängel. Men nej, det är en person typ som många tror på, som bor i himlen sägs det. Som många religioner kan tro på. För kristna heter det Gud, för islam tror jag det heter Allah. Och så för olika religioner har de en viss gud som sägs bo i himlen då. Mm. Så han är typ en helig person för religionen. Och var är himlen? Himlen är ju där vid molnen uppe där man åker fikplan. Ja. Ja, ofta ser man blå. Fast i universum då, var är himlen i universum? Alltså, himlen är ju rymden. Alltså himlen, det är liksom typ undersidan. Man kan säga att det är typ som ett choklad. Det finns choklad först och sen ett kex. Och det är liksom under och över. Nej. Alltså typ. För himlen är rymden. Ja, typ. Alltså det sitter typ ihop. Fast man ser ju himlen först. Ja, och sen efter himlen kommer rymden då, eller? Nej, inte om himlen solen, nej, alltså kolla, jag kan berätta. Solen gör så att det blir blått. Solen gör så att det blir blått, så man ser ljusblå. Mm. När solen går ner så blir det svart. Som... Och då blir det mindre blå, så blir det rött. Och sen så blir det svart. Det är därför solnedgången är röd. Ja. Så det är liksom, det är typ rymden då, himlen. Det är rymden, ja. Det är inte två... Nej, det är inte två delar, men de sitter ihop. Okej, okay, i alla fall. Alltså, himlen är rymden. Ja, himlen är rymden. Okej, okay. Och var är Gud då? Gud liksom, han sitter ju... Är det rymden då? Nej, alltså... Ja, alltså jag tror han sitter då i så fall i den tunna delen av himlen. Alltså den... Eftersom att det är samma sak. Innan rymden är himlen. Ja. Så. Hur ser han ut?
Det vet ju ingen. Alltså, till exempel gudarna tror jag inte det finns, men det finns de av olika religioner, profeter som... Några, eller alltså man vet ju... Ja, till Jesus, exempel Jesus, han är en profet. Men han är... Du pratar ju hela tiden. Alltså, han är ju profet för kristna. Så och han kan ju visa sig med just islams profet som heter Mohammed. Man får inte ha någon bild på honom och ingen vet då hur han ser ut. För man får inte ha en bild på honom eller måla honom. Man får inte måla honom eller gissa, alltså typ, ja, så. Varför får man inte det? Min klasskompis i skolan har sagt det att om man målar en personen i ett papper så ber man till den. Fast man ber ju till egentligen bara ett papper, inte den personen. Så om den går sönder om man blir jätteledsen och sånt, att man behöver inte det för den är inte helig, det är bara ett papper. Ja, det är bara ett papper, det är ingen helig grej. Ja. För det är därför då. Vad skulle du säga förut, Samir, när vi ställde frågan om vem är Gud? Jag glömde.